Vad säger du? Vi har varit ute i iskyla och filmat en massa. Är du nöjd? Ja, och frusen. Kan jag vänta lite bara? Ja, okej. Ursäkta, kolla. Jag har inga vantar på mig. Jag vill inte tappa kamerajäken. Oj, jag vill inte filma. Men, vi är klara. Och vi ska få ett B för det här. Hoppas vi. Over and out.